kolla om han sitter fast. Ja. Men inte lika mycket som de som vill och kan låna på sin bostad men har en gammal prick. Då sitter man fast. Men då kommer fel på Blue Step Bank. De ser mer på din ekonomi idag och framåt än på din historik. Blue Step? Ja. De hjälper när andra banker inte kan.